Denis Audić je Stranger na telefono. Hej och välkommen till Dekoform. Vi tar strax emot ett samtal. Dekoform, Christian. Goda. Goda. Jag heter Dennis. Hej. Talar du svenska? Jag pratar svenska, ja. Hur mår du? Vad vill du? Jag älskar dig. Vem söker du? Jag förstår. Vem söker du? Jag förstår. Vem söker du? Jag förstår pregovorив švedsko. Čakaš, da rečem? Veš, kaj sem ti hotel povedati? Če nas rad poslušaš zjutraj, Denis Audić Show, polajkaj še Facebook, pa polajkaj še Instagram, polajkaj, kar lahko polajkaš, stari, sam polajkaj. Aj prav, polajkaj pa poslušaj, stisni like.